Rättegången mot den så kallade kulturprofilen startar idag. Jean-Claude Arnault, 72 år, är poursuivi pour deux viols. Jean-Claude, finns det någonting du kan säga? Tilltalad har ju begått 2 stycken allvarliga våldtäkter på målsägande. Och våldtäkter med också våldinslag. Det svåra med sexualbrott det är att det sällan finns vittnen som har iakttagit en våldtäkt. Så att det är svårt oftast med bevisningen. Det leder ofta till att förundersökningar läggs ner. I det här fallet så var det ju så att den tilltalade var en offentlig person. En person med makt. Och det innebär att min klient har ju gått och burit på de här tankarna. Vem ska tro på mig? Jag får skylla mig själv. Ingen kommer tro på mig. Alla kommer tro på honom. Den tilltalade svarar på sina frågor och han berättar sin fria berättelse. Han förnekar ju brott, det är ju viktigt att säga. Jag har fått så dåligt att hela min liv är förstörd. Jag liksom har känt att man är falsk anklagad. Bara det är liksom helt absurd. Jag finner inget ord. Om hela mitt liv, jag engagerar mig. De idéer för att de delar min meditation som är litteratur och musik. Min klient klev in i rättssalen med mycket styrka och mod. Hon hade en verbal förmåga. Hon var bestämd på att ingen får kränka och förnedra mig på det sätt som tilltalad hade gjort. Men i varje våldtäktsmål finns ju också trauma. Att berätta för vilt främmande människor någonting så känsligt som ett sexualbrott som var också med våldinslag. Det är väldigt svårt. De här detaljerna om hur våldtäkten går till, vad det är för våld som används. Vilka känslor, vilken rädsla, vilken chock. För henne var det verkligen som att uppleva den här våldtäkten igen. Där och då i rättssalen. A somewhat unusual part of this case was that Jean-Claude Arnault and his lawyer wanted to hear 2 witnesses. They were there to speak about the character of Jean-Claude Arnault and pretty much to say that he was a good person. One of them was his own wife. Vill du säga någonting om varför du vittnade idag? Det var ju väldigt speciellt att se hur Katarina Frostenson kommer in och ska vittna. Hur Jean-Claude Arnault kommer in till rätten. Det här var ju personer som varit i det närmast åtkomliga, haft det här skimret runt sig. Att de blir nyhetsinnehåll från tingsrätten i Stockholm, det kändes ju nästan overkligt. Character witnesses are very unusual in Sweden because what is decided is not what kind of person Jean-Claude Arnault is, it's what he did or did not do. Han är en varm, omtänksam, vänlig och mycket ömsint människa. Bara flera av de här kvinnorna är offentliga personer. Det pratas om grova sexuella trakasserier och övergrepp. Ja. Det är en tidningsartikel som i huvudsak bygger på anonyma berättelser och påståenden. Många av dem är ju inte anonyma. Flera av de här kvinnorna har ju gått ut offentligt med namn, med bild och så vidare. Det är ett par stycken som har gjort det.
Idag avslutades rättegången mot den så kallade kulturprofilen och väntar på dom. Man är ju väldigt spänd inför att domen ska meddelas. Kommer kvinnans berättelse, de bevis som finns, kommer de att räcka? Ord står mot ord. Ja, det ser jag inte alltid. Jag är ju journalist och jag vet ju att särskilt i såna här fall så är antalet fällande domar beklämmande liten. Jag trodde ju inte att det skulle bli någon fällande dom. Han har kommit undan så många år med så många saker. Han har liksom varit säker på, han har stått och sagt på ingen kommer komma åt mig. Jag har alla de här i ryggen. Så att känslan i mig sa att han kommer säkert komma undan och då är det liksom kört. Om inte Arno blir fälld så hade det använts som ursäkt för att ogiltigt förklara alla oss som hade vittnat. Det här blir en väldigt symbolisk, viktig dom som ska komma. Går det att få upprättelse som kvinna flera år efter att övergreppet har ägt rum? When we wait for the sentence, I see one of Arnaud's victims. I know her story and I know how much this has affected her life. So I really feel the weight of what is about to happen. Obviously, he could get away with everything.